tyckte vi politiker att det var en alldeles utmärkt idé. Och eftersom jag är ordförande då i serviceutskottet så hade vi upp det på ett sammanträde nu i måndags och sa ja till den idén. Nu ska det här starta. Ja, det är fantastiskt. Vi tackar ju ja direkt naturligtvis. Det kommer att hjälpa mycket. Det gör det verkligen. För vi har ju mycket annat som vi behöver göra. Ta hand om människor. Och då är det ju bra om vi har mat färdig så vi kan värma på bara då. Det kommer ju att göra att vi kan ta hand om fler faktiskt. Borlängeborna får med att påverka direkt i kommunen tycker jag är väldigt bra. Och det finns liksom ingen prestige eller något konstigt med det. Ett bra förslag, det bifaller vi, det gillar vi. Det är med att utveckla Borlänge kommun. Det är så roligt att en som är så ung tänker till så och vill hjälpa. Det finns hopp för mänskligheten nu.